Hela Sverige sjunger. Allsången drar igång tisdag 29 juni i Ettan. Ska inte bry dig om honom, han har en oerhört liten penis. Vill du ha kaffe? Hon gav den ensamstående karriärkvinnan ett ansikte. Väldigt tjat om att jag är ledsen. Jag är inte ledsen. Jag är glad. När privatlivet haltar får utmaningarna komma på arbetstid. Nu kommer han. Ser smart ut. Förra gången du skulle sälja in mig så sa jag att jag var lång och blond och hade små bröst. Ja. Det var det kunden ville ha. Prisbelönt favorit i repris. Cleo startar på söndag i Ettan. Erik Saadeb, Kiki Danielsson, Robert Broberg. Det är bara tre av de ungefär 50 artisterna som kommer att gästa sommarens Allsång på Skansen som vi nyss såg. Vill du veta vilka de andra artisterna är? Ja, då går du in på svt.se för där finns hela listan. Och det hela kommer att dra igång tisdagen efter midsommar. Nu är det dags för det sista ordinarie programmet för säsongen från Uppdrag granskning. Efter programmet då kan du chatta med redaktionen och det gör du såklart på svt.se. Uppdrag granskning ikväll om kampen efter båtolyckan. Det var helt ofattbart att det kunde bli en kollision när det var bara två båtar och hur mycket vatten som helst. Båda har alltid gjort fel om man kolliderar. Det spelar ingen roll om du gör allt rätt så har du ändå missat något, för annars hade du inte kolliderat. Oavsett om man befinner sig i en båt som knappt rör sig och blir påkörd av en motorbåt i hög hastighet. Ja. Det finns ungefär 800 000 fritidsbåtar i Sverige och nu närmar vi oss midsommar och det börjar bli trångt här ute i skärgården. Fredrik Josefsson, du är sjöpolis här i Stockholm. När det gäller olyckor, vad ser du av det? Ja, det vanligaste är väl helt enkelt att man går på grund. Men när det blir kollisioner mellan båtar så kan det ofta bli allvarliga konsekvenser i form av personskador och liknande. Vi ska prata mer om det sen. Det här är berättelsen om en familj där olyckan bara var början. Det är den 24 juli 2006. Klockan är strax före ett och Lisette har just lagt sig till rätta i fören på den lilla ekan. Solen står högt. Familjen dörjar makrill och de ligger nästan helt stilla. Bara en svag bris krusar ytan i Tångesund utanför Lyrön på västkusten. Det är sista dagen på semestern. Men bara några minuter kvar tills livet förändras för alltid. Jag vill att du med egna ord berättar hur den här dagen var när du går dig från Grundsund. Vi kör in där i sundet och det är precis som du säger, det är fint väder, medvind, sol och skiner och allt jättefint. Tittar på GPS för sista gången, då hade jag 24 knop. Min svåger står jämte mig. Vi tittar väldigt två framåt. Jag har ju gått här våra varje sommar hur mycket som helst. Då är det förhör under sanningsförsäkran med Christer Antonsson, född 68. Vi låg inte på kollisionskurs alls. Sen när vi började närma oss mer och mer så höll de ändå ett betryggande avstånd. Då kommer Nimbusen här. Så gör den en kraftig gir. Samtidigt som den giren görs så ställer jag mig upp och skriker. Även tjejen som sitter framför den här brädan då. Gallskriker hela tiden tills det smäller. Den här båtolyckan talades de i trakten ett bra tag efteråt. Om familjen i den lilla ekan som bara var ute och fiska
och hur en motorbåt, helt oförklarligt, körde rakt över dem. Och då såg jag att det kom en snabbgående båt, en som planade. Och han hade då en hög fart då. Och vad jag kunde se så körde han då rakt emot den här rodbåten. Nu kunde man ju inte se djupet, liksom hur långt bort han var. Så jag stod och tittade då en 10-15 sekunder. Och tänkte att det här kan inte vara möjligt, att han har ju då kursen rakt emot den stilla liggande rodbåten där. Den var en större båt som hade kommit från Mollösund och svängt i viken här. Och att denna ekan låg nästan mitt i, vad ska man säga, sundet här vid Lyren. Och låg stilla, och den stora båten såg inte den lilla båten. Utan bara körde rätt på, och den lilla båten gick i tur. Ja, det var helt ofattbart att det kunde bli en kollision när det var bara två båtar och hur mycket vatten som helst. Men det har snart gått 4 år sedan dess. De som såg olyckan tror att den här historien har fått ett slut för länge sedan. Att det var självklart vems felet var. Nej, jag hörde bara att det skulle bli någon rättegång, att det drog ut på tiden här. Och sen vet jag inte riktigt vad som hände egentligen. Nu har det gått 4 år snart, och vet du om att processen fortfarande inte är klar? Nej, det är helt otroligt alltså. Är det då skadeståndsprocessen då? Mm, precis. Ja. Hur nej, men det var, för mig så var det helt solklart liksom vems fel det var och alltihopa. Mm. Ni kände inte till det? Nej. Inte att det var färdigt. Det är 4 år sedan, men jag trodde man var lika snabbt utredd som om man backar på en bil. Det kändes som att det var så självklart att den stora båten hade gjort fel som inte såg och kom med den hastigheten. Om en båt ligger still och en gör fart och kör på. Och så är det en betydligt mindre båt som låg där. När olyckan inträffade förstod familjen att det skulle bli en kamp för att överleva. Men de hade ingen aning om att det också skulle bli något av en Davids kamp mot Goliat. En strid mot mäktiga intressen där miljontals kronor stod på spel. Lisette Pettersson minns ingenting från den där julidagen 2006. Det var hon som fick ta emot smällen när motorbåten klöv ekan. Bilden är tagen några dagar efter olyckan. Lisettes skador är livshotande. Hon opereras flera gånger. Hon har krossat bäcken, öppna frakturer på underbenen och fötterna och omfattande inre blödningar. Hennes syster skriver en dagbok till Lisette. När läkaren sitter där med oss börjar vi förstå hur allvarligt skadad du är. Han vågar inte säga att du kommer att överleva. En hemsk tystnad uppstår. Det snurrar i huvudet. Vi får komma in till dig. Du är mycket svullen i hela kroppen, även ansiktet. Jag känner inte igen dig. Det är hemskt. Hemskt. Vi känner på dig och pratar med dig. Du reagerar inte. Christer klarar inte av att vara kvar. Jag trodde det var kört. Jag trodde att det här funkar inte. Det här kommer gå åt skogen alltså. Det här är Lisettes sambo, Christer. Det var han som körde ekan, och med på båten var också hans 2 barn. Runt 1-tiden eller någonting ungefär lämnade vi nog bryggan. Sen åkte bort till Nösund och vände bort vid den bryggan där lite grann, och så styrde upp emot Tångesund då, och då såg vi en båt som kom långt, långt, långt borta. Man såg bara vitt vågsvall liksom som kom emot den och så då. Betryggande avstånd och sånt, och sen så började den närma sig, och den hade kurs mot Nösunds brygga då, och det var ju god marginal så sett, så att det var inget man reflekterade över så. Och helt plötsligt så gira båten bara kraftigt rätt emot oss. Och jag springer upp och ställer mig upp och skriker samtidigt, tror jag. Springer fram då, och mina barn reser sig upp så jag får
slängt på eller puttat bak dem i bak ekan. Och Lisette springer fram emot och får tå på henne på axeln här eller typ och försöker vrida undan henne då. Och då smaller ju liksom bara. Hon låg ju där då i vattnet och båten började ju liksom tippa neråt i fören då och ta in vatten och hon låg ju där och så jag fick kunna lyft bak henne i båten då så hon inte skulle åka i vattnet då i och med att hon var medvetslös då. Hela botten var full med blod och efter benbrott och piper som stack ut från hela underbenet var ju bortkört här då. Och barnen skrek och var intrasslade i fiskeliner och allting så de vände ju då sin båt för att ropa på dem då att de skulle komma tillbaka och hjälpa till då. Och så sa det att det måste ringa ambulans direkt då. Det räcker inte med vanlig ambulans utan det måste vara en helikopter för att det är allvarligt då. Det blir fullt pådrag. Folk strömmar till. Fem ambulanser, sjöräddningen, polisen och Lisette flygs i helikopter till Uddevalla sjukhus. Kvar på bryggan står Christer tillsammans med den man som körde på dem. Han är djupt ångerfull och chockad. Han sa, herregud, det är mitt fel och allting. Och han var ju liksom chockad också. Det är mitt fel och jag tar på mig alltihop. Och, vi får lösa detta. Och, så det är då. Va? Så att, men det är klart att de var chockade, de två också där. Och barn, hans barn var ju också hysteriskt chockade. Och alla var ju chockade så sätt. Va? Så. Mitt i det kaos som uppstår på bryggan så hinner Christer tänka på ekan. Att de lånat den av en granne och att den nu är förstörd. Men han får lugnande besked av föraren. Båten han körde är en tjänstebåt som ägs av Sveriges största båtmotorföretag. Ja, han som körde båten berättade då att, han, ja, att det inte var hans båt utan han lånat den då. Och att det var Volvo Penta som ägde båten då. Så det kändes det ganska lugnt i bedrövelsen ändå så sett va. När man åkte med ambulansen därifrån då. De första veckorna efter olyckan blir mycket kritiska. Lisette ligger nedsövd i flera veckor på intensiven på grund av svåra smärtor. Ja, det är ju fruktansvärt. Är du? Man är ju chock liksom. Men kunde du då tänka sig... Uppsvullen, fullt med slangar, pipande apparater. Det var mellan liv och död då. Så att det var först på torsdagen, fredagen, slutet på den veckan då som vi började tänka att nu kanske hon kan klara sig. Men vi hade ju ingen aning om vad det var för skador. Vi hade ju ingen aning om hon var skadad i ryggen, att hon var förlamad eller någonting. Ingen vet hur livet kommer bli, hur kroppen ska klara alla operationer eller om det överhuvudtaget går att rädda det svårt sargade benet. Familjen får inga löften om framtiden. Det kan bli ett liv i rullstol. De vakar och familjen avlöser varann på sjukhuset. Men så den 10 augusti, 3 veckor efter olyckan, skriver hennes syster Susanne i dagboken. När jag kom in till dig tittade du på mig. Herregud, du är vaken. Jag kastade mig fram och kramade. Jag kunde inte låta bli att gråta. Du kunde inte prata. Jag frågade om du förstod. Du nickade. Väldigt arg var jag. Varför det? För att jag ville därifrån. Jag trodde det var någon som ville mig illa. Jag har aldrig varit på sjukhus förut. Så att det var väl... De säger ju ofta det att man är väldigt arg efter när man vaknar upp och man har varit ner så bra. Mm. Så jag vet att jag försökte få alla att köra mig hem. Och... Mm. Jag liksom vaknade upp och trodde att jag kunde smita därifrån när jag försökte. Jag vet att jag letade efter pengar. Mm. Tänkte att nu sticker jag när ingen ser mig. Mm. Det vet jag mycket väl att jag tänkte. Och ingen liksom förstod mig, alla var på den onda sidan. Lisette andas fortfarande med hjälp av respirator, men blir allt mer vaken. Hon försöker skriva, men handen lyder inte. Hon kan inte prata. Vid den här tidpunkten
är hon inte medveten om dramatiken runt henne. Hon har ingen aning om att en förundersökning pågår. Att polisen förhör alla inblandade och flera vittnen. Åklagaren förbereder ett åtal, men det får inte Lisette veta. För Lisette har en helt annan kamp börjat. Att komma tillbaka till livet. Jag satte ju upp mål på sjukhuset väldigt tidigt och bestämde mig liksom för att jag skulle komma tillbaka. För jag var väl egentligen dum till att kanske inte kunna gå. Men jag bestämde mig tidigt och satte då sen så småningom upp mål att jag bara skulle hem. Men då satt jag i rullstol och kunde inte flytta mig från rullstolen till sängen och inte till toaletten. Men sen när jag väl kom hem då så var det ju jättesvårt att klara mig. Jag kände ju att jag nästan ångrade att jag hade åkt hem. Vi inredde ett sjukrum här på nedervåningen. Jag fick ju alltså lära mig att gå igen. Man tror att det sitter i ryggraden när man har kunnat gå, men det gör det inte. Man får lära sig precis från början igen hur man gör, precis som ett barn. Vi gick runt här vi hade och sen tjuvtränade jag som 17 då. Så att jag har ju verkligen satt upp mål hela tiden, det är det som är så viktigt. Det är en grå och kall höstdag i oktober. Lisette har haft ett tufft år bakom sig. Hon får hjälp med rullstolen upp till salen i Uddevalla tingsrätt. Föraren av motorbåten står åtalad för vårdslöshet i sjötrafik och vållande till kroppsskada. Och nu är hans ångerfyllda ord från bryggan långt borta. Nu hävdar hans advokat att det är Lisettes sambo Christer som bär skulden för olyckan. Vid rättegången berättar ett av vittnena till olyckan om vad han såg. Jag såg den när den kommer in mot Kolvik. Och sedan när den girar då styrbord hem. Och sedan har riktning rakt upp emot Lyresund och till min förvåning sedan så smällde det alltså. Kunde du förutse att det skulle så att säga hända? Ja, jag står och talar i telefon samtidigt och jag säger till en god vän här i telefonen att vad i jösse namn, han kör rakt på. Ett annat vittne stod på ångbåtsbryggan och tittade ut mot fjorden. Hon såg en större motorbåt som snabbt kom utifrån. I sundet låg en mindre öppen båt och folk i båten dörjade. Motorbåten gjorde plötsligt en kraftig gir, kanske 30 grader åt styrbord. Några sekunder senare smäller det. Föraren till motorbåten säger att både han och hans svåger höll utkik framåt. De hade solen i ryggen och det var nästan vindstilla. Han minns inte att han gjorde någon kraftig gir. Han var nykter. Båda hade full uppsikt framåt. Ändå såg de inte ekan. När jag läste handlingarna så i min första kommentar att det här är oerhört enkelt. Det här är Stig Centervall. Advokat men också sjökapten. Vi har låtit honom läsa igenom alla handlingar som rör Lisette och Christer. Det är en omöjlighet att missa en eka om man har haft utkik. Det vill säga, man har inte haft utkik. Och det kommer blev ett brottmål, åtalet, vårdslöshet i sjötrafik. Och killen blev dömd, självklart. Han kan inte fria sig. Det går inte om man inte ser en båt framför den på från början kanske 100 meters håll. Då har man, som vi säger i Göteborg, hästesövigt. Och det ska han straffas för naturligtvis. Föraren anser inte att han brustit i utkik eftersom han stått och tittat framåt. Han erkänner att han inte sett dem och att det är obegripligt. Men förarens försvar hävdar att det är Christer som gjort fel, att han borde vejt och att det därför är han som orsakat Lisettes skador. Lisette skriver ett brev som hon läser upp i rättssalen.
Jag kom hem som ett kolli. Jag har många operationer framför mig. Min livsglädje. Allt är borta. Hon vädjar. Ta konsekvenserna av det. Det framstår sammantaget som obegripligt att inte föraren sett plastekan före kollision. Denna oaktsamhet har medfört kollisionen med Christer Antonssons plasteka. Oaktsamheten är inte ringa och skadorna är allvarliga. Tingsrätten är enig och går helt på åklagarens linje. Han döms för vårdslöshet i sjötrafik och vållande till kroppsskada. Alltså en olycka är ju en olycka om man bara liksom erkänner att ja, det här har gjort fel och det här gick åt skogen så sätt. Va? Så att jag har inte haft något agg mot honom så sätt. Det är nästan som man har tyckt synd om honom ibland också. Man liksom, om man själv hade sett det, om man själv hade orsakat en sån här olycka och behöva leva med det hela livet och ens barn hade fått uppleva det. Och det är ju liksom fruktansvärt för oss båda egentligen, det som har hänt. Föraren, hans ombud och det bakomliggande försäkringsbolaget Atlantica är inte nöjda med domen. De väljer att överklaga den till hovrätten. Men hovrätten tar inte upp fallet, så domen vinner laga kraft och påföljden blir dagsböter. Och därmed är ansvarsfrågan utredd. Det trodde i alla fall Lisette och Christer. Nu förväntar sig Lisette att hon ska få ersättning för alla de utlägg hon haft i samband med skadorna. För så lyder skadeståndslagen, 2 kapitlet 1 §. Den som uppsåtligen eller av vårdslöshet vållar personskada eller sakskada skall ersätta skadan. Men det måste vänta, för skadeståndet ska avgöras i en rättegång längre fram. Det är fortfarande det, även om jag har skor så är det fortfarande linket, fast jag har ju balansen i skorna. Ja. För då känner jag inte golvet, eller liksom, det är det som är så obehagligt. Jag går aldrig annars utan skor. Aldrig. Ja. Det räcker att det skulle ligga en, vad ska man säga, en liten tandpetare så blixtrar det liksom hela kroppen. Det blir sådär obehag. Blir det. Eller om man går över en sladd eller kabel, då det är fruktansvärt. I väntan på ny rättegång så tränar Lisette hårt och målmedvetet. Det är en kamp som kostar. Förutom inkomstförlust så har hon många utlägg och hon får stå för alla kostnader helt själv. Jag måste egentligen gå på massage regelbundet, en gång i månaden, och fotvård. Jag kan inte ta hand om mina egna fötter, jag kan dels inte nå ena foten och... Jag får lätt infektioner och så i fötterna, men det är ingenting jag kan göra regelbundet. Hur länge? Jag har inte den ekonomin jag har haft under den här tiden, utan det har jag fått vänta med. Mm. Vad har du för ekonomi efter de här åren? Den har ju varit väldigt ansträngd. Vi har ju inte kunnat göra någonting överhuvudtaget utöver. Vi har fått vänta med allting. Vi är inte klara med vårt hus som vi byggde för 4 år sedan. Jag har haft mindre inkomst och räkningar, väldigt mycket extra räkningar första året. Dels att vi hade hemtjänst då som vi har fått betala själva på 1700 kronor i månaden. Som man själv får stå för. Alla mediciner, sjukhusräkningar, så det har blivit väldigt mycket. Det drar ut på tiden. Motparten begär anstånd 7 gånger och det blir mars 2009. Lisette ligger ute med 100 000-tals kronor och nu har det gått snart 3 år sedan olyckan. Föraren är dömd. Han ska betala skadestånd till Lisette. Men nu händer något oväntat. Vi träffar Lisette i Uddevalla tingsrätt. När du har en skadeståndsrättegång, då är det ju skadeståndet man utreder. För i skadeståndslagen är det ju tydligt att då utgår det skadestånd till offret.
Men där har de nu då på något sätt hittat något kryphål att man kan lägga över ansvarsbiten i en skadeståndsrättegång. Men det har gått så långt nu att de ska lägga hela skulden på Christer. Ungefär kan man väl säga, vad gjorde ni där, varför flyttade ni er inte? Det är det egentligen det handlar om. Det Lisette kallar kryphål är ett civilmål där försäkringsbolaget vill pröva om de överhuvudtaget ska betala skadestånd trots att föraren är dömd i ett brottmål. Lavebäck Friis är Lisette och Christers advokat. Och han säger i första hand är det då Christer Antonsson som är ensamt ansvarig. I vart fall, och i andra hand att det är delat ansvar. Att bägge två har ett ansvar. Och i tredje hand tror jag så att om man inte kan utreda det här så, och det ska vara som en olyckshändelse så är det, får vardera part stå sin eget kast. Lyckas man föra över en del av ansvaret på Christer så slipper Atlantica stå för hela skadeståndet till Lisette. Här är det föraren som hörs av sin advokat Johan Wilkens. Men det är klart att det är ju ett huvudnummer från kärnans sida att ni inte skulle ha fått tillräcklig utkik, heter det ju på det. Tycker du att det fanns några brister i utkiken hos er? Det finns ju inga brister på med vår avsikt och så som vi gjorde, men det är ju ett faktum att vi såg de andra. Men det stod ju där bägge två i avseende och vi spanade framåt. Vi hade inget annat för oss. Vi pratade inte med varandra eller tittade på någon grej i naturen eller någonting. Utan vi var ju bara på väg. Tycker du att ni hade någon brist i ert sätt att hålla utkik? Nej. Om något fel blev du det. Det kan ju hända olyckor även om, men min fråga är ju den om du tycker att ni hade någon brist ombord i ett sätt att hålla utkik. Nej, det gjorde inget annat än att titta ut fram båda två. Ja. Och precis som i brottmålsrättegången hävdar de att Christer hade väjningsplikt och att han befann sig i en trång farled. Liksom, tänker du på detta att det är du som är väjningspliktig? För det är vi väl överens om att det var du som var väjningspliktig. Att, eller om man säger så här, att den som har en annat fartyg på styrbords sida är väjningspliktig. Slår det dig någon gång att... Ja, ligger du båda i kollisionskurs är ju båda väjningspliktiga. Om man ligger i kollisionskurs. Ja. Det är ju inget som säger att du inte kan ligga där jag ligger. Tycker du att du har gjort en riktig bedömning då? Jag har gjort den bedömningen att vi alls inte har varit på kollisionskurs under någon gång. Men hur känns det att sitta här och höra de här nya argumenten? Ja, det är fruktansvärt för jag tycker att vi skulle lagt detta bakom oss. Och varför de liksom gör detta, det är den frågan jag lever med varje dag. Varför? Vad är det de vill uppnå? Är det prestige? Är det... Jag förstår inte det. Vad är det som driver dem? Så det är det jag brottas med varje dag, varje minut, varje timme. Och där i lever man som ett vakuum. Vi kan inte gå vidare med våra liv. Jag ska operera sen igen om 3 veckor. Jag kan aldrig planera någonting. Det är hela tiden en väntan på någonting. Varje dag. Så det är inget värdigt liv överhuvudtaget egentligen. Sen har jag väldigt gott humör. Jag är glad och positiv. Men inom en så lever man i en bubbla då. Och så händer detta? Mm. Detta spelet är värre än snart en olycka. Tycker jag. Hade jag bara kunnat lägga det bakom mig så hade man kunnat leva normalt i alla fall i huvudet. Även om jag alltid kommer vara skadad. Jag kommer alltid ha men för livet. Kommer aldrig kunna gå riktigt. Föraren har bara en tänkbar förklaring till varför han inte såg ekan. Trots att han höll utkik i en farled som är 450 meter bred. Och där inga andra båtar fanns. Vad tror du? Att det kan då bero på att det ändå blev en sammanstöd. Jag grubblade väldigt mycket över det. Jag har gjort synundersökningar och allt möjligt. Och vad heter det? Tidigt så måste jag helt enkelt förväxla båten med de här musselugglingarna. Att de gick i samma färg eller någonting. Så jag har ingen bra förklaring. Alltså. Varför förväxlar man en musselugling med en båt? Det får du ju utveckla lite. Den har ju samma färg delvis. Ja, kan du berätta om det? Ja, den är ljusblå färg. Är odlingen ljusblå? Ja, de här tunnorna. Ja, berätta det. De är ju stora som fören på båt eller någonting. Christers advokat Lavebäck Friis förhör föraren.
Men om det hade varit musselodlingar där, då hade du väl inte köpt på dem? Då hade du ju sett dem. Nej, men vad heter det? Musselodlingarna vet ju hur de ligger till vänster. Jag menar, de kommer inte i tidigt skede. Jag har sett det på långt håll. Att jag har sett den här blåa så att det bara kommit emot. Alltså när jag smällde på här, då var jag liksom så tvärsäkert på att det måste vara ett grund eller något som hände. Jag menar på att jag tyckte jag hade så god uppsikt så jag borde sett en stock som flöt i vattnet eller vad som helst. Mm. Men och att ekan då skulle kunna ha varit en musselodling? Jag såg ingen eka. Jag pratade med motorbåtens förare vid flera tillfällen. Han vill inte medverka, men han säger: jag är otroligt ledsen för alltihop och vad olyckan medfört för Lisette. Det är hemskt att det tagit sån tid och att Lisette aldrig får sin ersättning. Detta har jag inte kunnat påverka då försäkringsbolaget fattar alla juridiska beslut och domstolarna tar hemskt lång tid på sig. Det är Atlantica som driver den här processen utan hans inblandning, och i deras villkor står det: om du vid rättegång inte följer våra anvisningar bortfaller din rätt till försäkringsersättning. Atlantica ingår i Moderna Försäkringar. Vi söker deras skadechef Jonas Roberts för att få en intervju med honom eller någon från försäkringsbolaget. Jag skulle prata med Jonas Roberts. Men de svarar bara via mejl. Sedan olyckan inträffade har vi arbetat för att utreda ärendet enligt gällande regelverk och så snabbt som möjligt. Snabbt betyder nu flera år. Och än en gång fastställer nu samma tingsrätt som tidigare att det är föraren av motorbåten som är ensam skyldig till olyckan. Det var ingen trång farled och Christer höll en stadig kurs i mycket låg fart. Nu har ansvarsfrågan prövats två gånger med samma slutsats. Och det har blivit en mycket dyr historia. Advokaterna på båda sidor är uppe i arvoden i miljonklassen. Det här är rent oförskämt. Nu är vi uppe i rättegångskostnader om över miljoner, närmare 2 miljoner. Och då är bara ansvarsfrågan utredd. Men de här pengarna som nu går ut i rättegångskostnader är betydligt överstigande det som hon kommer att få. Att komma fram till samma domslut två gånger har alltså tagit nästan 3 år. Och advokatkostnaderna närmar sig 2 miljoner. Men försäkringsbolaget Atlantica nöjer sig inte, utan överklagar även det här domslutet till hovrätten, men får avslag. Då går de vidare till högsta domstolen. Delvis med samma argument så kör man då att nu det här är feldömt, och man anför då bland annat trångfarled igen och väjningsplikten som grund. Och sen säger man att det här är vikt för rättstillämpningen, som det heter, att det prövas av högre instans. Hur skulle det här fallet kunna vara ett prejudikat? Alltså en motorbåt kommer i full fart och kör på en eka. Hur då? Liksom, hur tänker man då? Nej, det har jag haft lite svårt att förstå hur man tänkt där. Men argumentet har ju varit det att det är väldigt sällan som i en kollision man alltså envisar till sjölagens regler om vad som gäller i samband med sammanstötning. Så i en kollision så är det väldigt ytterst sällan som man bara kan få en ansvarig, utan det är oftast delat ansvar. Och då menar man, och eftersom det inte finns någon rättspraxis på det här området i Sverige, så vill man få det här prövat. Men hur kommer det sig då att man driver det här vidare? Ja. Antingen så tror man ju på det här, att man tycker att man har rätt i det hela. Eller också finns det några andra skäl som jag inte kan riktigt bedöma. Högsta domstolen ger inget prövningstillstånd. Men för att förstå hur de resonerar när de så ihärdigt hävdar att Christer också är ansvarig för olyckan, så ringer jag deras expertvittne Jan Hellroth. Han menar att det här är en dom som kommer att förändra synsättet på sjövägsreglerna. Det är en unik dom, för jag har inte sett någon sån tidigare. Och det innebär ju då att man bedömer det som ekan har gjort absolut allting rätt. Och motorbåten har gjort fel helt och hållet. Hela regelsystemet går ju ut på att man ska undvika kollision, och båda har skyldighet att se till detta. Det finns aldrig något läge där du är fritagen.
Inte ens om du ligger still och helt... Inte ens om du ligger still. Men finns det inga undantag menar du från det? Det finns inga undantag. Man har alltid gjort fel om man kolliderar till sjöss. Ja, båda har alltid gjort fel om man kolliderar. Och det är grundprincipen. Att när jag är ute på sjön så ska jag ha sånt avstånd så vad som än händer så ska jag kunna klara mig med egen åtgärd. Mm. Det spelar ingen roll om du gör allt rätt så har du ändå missat något. För annars hade du inte kolliderat. Oavsett om man befinner sig i en båt som knappt rör sig och blir påkörd av en motorbåt i hög hastighet. Ja. Hade du kunnat göra någonting för att undvika den här kollisionen? Nej, det hade jag inte kunnat gjort. Det gick ju så fort ifrån att vi inte var i kollisions till han gjorde giren. 25-30 meter ifrån och så kommer det 24-25 knop. Då flyttar man sig rätt så fort per sekund. Så jag hann ju bara ställa mig upp och funda mina barn i mitten och rusa fram och få tag lite grann på Lisette och så. Inte klövs då utan hon fick smällen i sidan då. Det var ju det jag hann att göra. Ja. Hade du inte kunnat väja när du såg att den började gira? Nej, det fanns ingen chans. Det fanns ingen chans. Mot alla odds har Lisette lyckats med något ingen trodde var möjligt. Hon kan jobba 75%. Ja. Jag har beställt en kylslang där. Kommer på måndag. Ja. Den får vara kvar. Ja. Nej, den får vara kvar. Ja. Okay. Den kommer på måndag. Så det är omedelbart. Och Lisette har därför sparat stora pengar åt försäkringsbolaget. Bra. Men nu är hon också utförsäkrad från Försäkringskassan. Hon väntar på en ny operation av foten men vet inte hur det ska gå ekonomiskt. Lisette har lämnat in sina skadeståndsanspråk på 1,4 miljoner. En summa som baseras dels på Trafikskadenämndens tabeller och dels på de utlägg hon haft under sjukdomstiden. Försäkringsbolaget har hittills accepterat 117 000 kronor. Men det mesta av utläggen bestrids. Ja, det var ju bland annat någon som lögde som en pilatesboll som jag låg här och kämpade med för att stärka upp mina muskler. Och den kostar 99 kronor. Och det, ja, jag vet inte om jag ska skratta eller gråta åt det. Men, det har man avslagit. Såna, ja, som man ändå liksom försöker att hålla ner alla kostnader och... Den sängen vi hade då kunde jag inte ligga i, dels var den för låg. Och sen madrassen, jag var ju tvungen att ändra belastningen på natten. Dels för mina fötter som jag inte känner då, det har ju med blodtillförseln och sånt att göra. Och även då steloperationen i bäckenet och jag måste ändra. Och det, jag kunde alltså inte ligga i vår gamla säng. Det här säger de ju att du är inte i behov av en tryckavlastning. Det är inte styrkt varför du skulle vara i behov av det. Men du menar att ni har styrkt? Ja, jag vet inte vem mer man ska styrka det av om inte det räcker med läkare, sjukgymnast och rehabpersonal. Om jag ska gå och fråga grannar eller vem jag ska fråga om intyg. Mm. Patienttelefon? Mm, de har skrivit att jag hade haft de kostnaderna hemma. Men mig vetligen så hade jag varit på jobbet om inte han hade kört på mig. Och då hade jag inte lagt mig i en sjuksal och kopplat in en patienttelefon. Mm. Men det här med special- och träningsskor, tre par, 1500 kronor, det tycker man inte heller att du ska få ersättning för. Och ändå har jag liksom egentligen lagt ner tre gånger dubbelt på skor, men inte tagit med för jag vet att jag hade köpt med vanliga skor annars som jag idag inte kan gå i. Jag går alltså i gummiskor dygnet runt som jag inte gick i annars, förutom när jag tränade då. Men varför behöver du specialskor? Därför jag känner inte mina fötter speciellt mycket. Jag har känselbortfall i fötterna och nervskador och muskelskador. Så jag behöver den lägga i sulor och jag behöver speciella kanter på skorna. Har ni tagit i här? Alltså, har ni tagit i överkant? Nej, tvärtom. Får jag nog säga istället att vi har inte tagit till en krona. Vi har varenda en krona redovisad i kvitto. Och det är det då som känns så fel. Att jag har ändå den inställningen att alla kostnader som jag blivit drabbad av på grund av olyckan ska jag ha ersättning för. Men det som tog Lisette hårdast var hur försäkringsbolaget motiverade varför Christer inte ska ha ersättning för alla de dagar han var hos henne på sjukhuset. Under den första tiden var hon nedsövd och låg i respirator. Ändå skriver de.
För vuxna människor får anses att man uppnått en sån personlig mognad och självständighet att personen i fråga inte behöver särskilt närstående närvarande i samma utsträckning. Det gjorde mig väldigt ledsen och jag tänker ofta på den meningen de har formulerat, att det kommer ändå från en människa. Någon har skrivit detta och tyckt detta om mig. Mm. Kunde du föreställa dig när du gick in i det här att det skulle bli en sån här process? Nej. Klart och tydligt, nej. Att det skulle ta tid kunde jag göra med tanke på att det är skadestånd och det är delvis komplicerade frågor när det gäller invaliditet och sveda och värk och sådana saker som ska ju fastställas. Och det är ju ingen absolut vetenskap i den biten, utan det är, man ska förlita sig på läkare och ska läkarutlåtande och invaliditetsintyg och sådant. Men jag hade aldrig drömt om att det skulle kunna ta den tid det har tagit, och ändå är vi inte i mål, så att säga. Ja, det är en väldig kamp liksom, både mot rättvisa och skador. Och de bryr de sig överhuvudtaget, och det är David möter Goliat. Det har det varit tydligen från dag ett. Det var Volvo Pentas vd som lånade ut sin tjänstebåt den där dagen. En båt som ingår i företagets provbåtssystem. När deras egen personal ska köra de här båtarna är säkerhetskraven höga. Då måste man ha en särskild utbildning. Men när den här båten lånas ut till en privatperson och körs på fritiden så finns inga sådana krav. Försäkringsbolaget Atlantica har drivit den här processen i flera år med höga rättegångskostnader som följd. Och skadeståndets storlek ska avgöras i en ny rättegång som planeras till augusti. Och nu har vi också fått svar från Atlantica, och de säger så här. Vi har tagit initiativ till att slutföra ärendet på ett snabbare sätt utanför domstol, och vi är nu i ett läge där vi hoppas kunna avsluta detta inom kort. Det är med hänsyn till försäkringskollektivet som vi måste vara noggranna och konsekventa med hur mycket ersättning som betalas ut. Och Volvo Pentas vd Göran Gummesson svarar. Volvo Penta är inte motpart eller vållande i denna tragiska olycka. Det faktum att båten ägs av Volvo Penta har inte haft någon betydelse för den långa rättsprocess som Lisette har tvingats genomlida. Camilla Bratt, du kommer från Konsumenternas försäkringsbyrå, och Fredrik Josefsson, du är sjöpolis i Stockholm. När du är ute och sett, för du utreder ju såna här olyckor. Alltså, vad är problemet när man ska utreda den här ansvarsdelen i? Alltså, det är betydligt mer komplicerade utredningar än en trafikolycka med fordon. Det känns ju lite grann som försäkringsbolaget resonerar precis som att det vore biltrafik. Att man tittar på vem som har väjningsplikt eller inte. Men riktigt så fungerar det inte på sjön, utan där måste man göra liksom en hel betydligt större bedömning av hela händelseförloppet. Men i det här fallet då, är det en unik dom som man pratar om här? Nej, det tycker jag inte. Utan här har ju den här lilla båten legat på en stadig kurs, och det är en liten båt med väldigt små fartresurser, och dessutom har den andra båten gjort en gir, så att jag bedömer att de har ju inte haft någon möjlighet att, så att säga, påverka händelserna. I så fall skulle de inte ens ha varit där, och det verkar ju lite långsamt. Vad säger du, Camilla Bratt? Det här har tagit 4 år. Alltså, är det rimligt att det ska ta så lång tid, och skadeståndsrättegången ska dra igång i höst? Ja, att det tar lång tid när det gäller att fastställa skadeståndet, det är vanligt när det gäller personskador. Eftersom det också ofta tar väldigt lång tid innan man vet. Man vet ju fortfarande inte hur Lisettes liksom bestående invaliditet kommer att se ut. Alltså, det är ju Lisette som är skadad, och det är hon som får ligga ute med alla de här utläggen under den här tiden. Är det rimligt att det är hon som ska stå för alla de här kostnaderna? Jag tycker att det är helt orimligt. Jag kan inte fatta. Jag har aldrig hört talas om att det skulle ta så lång tid att fastställa ansvarsskadan. Och då, det är nästan så att man tror att det är något som inte har fått reda på, för det låter lite för otroligt. Att man avslår då liksom tryckavlastande säng och alla de där sakerna som hon trots allt har haft ett behov av. Ja, det låter väldigt konstigt. Hon har rätt att få för de merkostnader
som hon har haft och som är motiverade. Och hon säger ju då själv i inslaget här att hon har intyg på att hon behöver det här. Så att, med de intygna så är jag övertygad om att hon i slutändan kommer att få den ersättningen. Vi ska snart prata vidare, men vi ska titta på några minuter när vi var i en småbåtshamn och frågade just vad folk vet om sina båtförsäkringar. Du, har du någon båtförsäkring? Ja, det har jag. Om du skulle säga att du körde på och krockade med en båt, gäller den personskadorna ombord på båten och de som är med? Det är min uppfattning, för det är en heltäckande. Det är alltså en form av helförsäkring. Så vi har liksom löst alla problem om det skulle hända. Är den som en bilförsäkring, tror du, eller? Det tror jag. Att till exempel om du skulle köra på en annan båt eller något, gäller den personskador och så, eller? Ja, bra fråga. Jag har inte tänkt på personskador, men det gäller ju båtskador och sånt, så måste jag göra det också. Eller? Ja, det vet jag inte. Nej, det vet jag inte. Så det har jag faktiskt ingen aning om. Men jag får hoppas att den gäller det också. För man har ju försäkringar för att man ska vara helt skyddad och försäkrad riktigt. Vi får väl tro på det. Vi får göra det. Folk verkar inte alls ha någon koll på sina båtförsäkringar. Är du förvånad? Nej, faktiskt inte. Jag tror väldigt få har tittat i sina villkor. Nu är det så att det finns i de här fritidsbåtsförsäkringarna finns det en ansvarsförsäkring som kan ersätta personskador. Men det är inte alltid, de som du har på din egen båt är ofta inte skyddade och du själv. Så att då måste du ha. Så det fungerar ju inte alls som trafikförsäkringar. Vad är skillnaden då på en båt och bil? Ja, men det är ju det här med trafikförsäkringen som är obligatorisk för bilar då. Men någon motsvarighet finns inte för båtar och vi behöver ju inte ens ha en försäkring på din båt. Och det är ju en ganska väsentlig skillnad. Men det här är att man alltid har lite ansvar oavsett var man befinner sig eller vilken båt man är. Vad säger du om det? Ja, det ligger en viss sanning i det. Kanske inte just i det här specifika fallet, men annars är det så att man kan inte förlita sig på att man till exempel tar en annan båt har väjningsplikt och då kan jag bara köra vidare. Det fungerar inte så, utan finns risk för kollision så måste man vidta åtgärder. Och det är ju en liten skillnad mot biltrafiken. Jag menar, det är ingen som förväntar sig att någon som kör på en huvudled tror att de som har väjningsplikt kör rakt ut. Utan där tar man för givet att folk iakttar väjningsplikt. Men på sjön så måste man själv agera om det finns en risk för kollision. Tack båda två för att ni var med. Tack så mycket. Tack. På vår hemsida kan ni läsa mer om reportaget och efter programmet så svarar jag på era frågor i chatten. För några veckor sedan så sände vi ett reportage från Sundsvalls sjukhus. Maj-Lis, 71, hade fått vänta 9 månader på en knäoperation. Nu har hon äntligen fått sin operation. Och vi har också träffat en som tjänar stora pengar på vårdköerna. Jag sövdes 10:08 och vaknade 10:55. Pigg som en skit liksom då. Och läkaren stod där och strök mig på kinden och så säger hon så här: men vad blek du är, Maj-Lis, säger hon. Jag skiter i det, så jag är världens lyckligaste. Och det var jag. Maj-Lis är hemma igen. Det är en månad sedan vi träffade henne senast. Och sedan dess har hon varit med och rört upp känslorna i den svenska vårddebatten. När vi träffade henne förra gången var allt ovisst. Hon satt fast i Sveriges längsta vårdkö med sina utslitna knän och sin dagliga värk. Det var hit hon skulle, till Sundsvalls sjukhus. Men där hade man inte tid med Maj-Lis. Hon fick åka 20 mil till sjukhuset i Bollnäs för att få hjälp. Och hemma i Stöde väntade maken Gustav på att få en ögonoperation. Det var då vi upptäckte något. Tomma operationssalar. Enligt sjukhusets egna siffror stod en fjärdedel av operationsresurserna i praktiken oanvända. Vi kunde konstatera något så banalt som att sjukvården inte klarar av att lägga fungerande arbetstidsscheman. Och när vi frågade varför
fick vi svaret att en av orsakerna är läkarnas arbetstidsavtal. Ett avtal som ger mycket kompledighet och gör vården svår att planera. Men med det konstaterandet svor Uppdrag granskning i kyrkan. Och det är främst läkargruppen som reagerat med ilska på debattsidorna. Vid Sundsvalls sjukhus har Läkarföreningen inte velat kommentera vårdköerna. Så vi fick ringa Läkarförbundets ordförande istället. Om man tittar på det här jour- och beredskapssystemet, på vilket sätt skulle det kunna förändras för att fungera bättre? Det som man skulle kunna göra bättre, det är att titta på hur man kan förlägga läkarnas arbetstid under dagtid. Idag är det möjligt för arbetsgivaren att använda läkarnas arbetstid mellan 07 och 21, det vill säga stor del av den vakna tiden på dygnet. Men det gör man inte på många sjukhus. Det skulle man kunna diskutera redan idag, och det är helt möjligt för arbetsgivaren att genomföra ändringar. Alltså om man tittar på landstingens egen, de har gjort en egen enkät kring det. De säger det att man känner ett för stort motstånd från läkargruppen. Ja, det är ju bekymmersamt. Då har man ju inte en speciellt bra dialog med den absolut viktigaste gruppen i sjukvården. Och då måste man ju förbättra den dialogen. Hur ser du på vårdköerna i Sverige idag? Jag tror att vi kan göra det mycket bättre än vad vi har gjort hittills. Och det här handlar mycket om hur man planerar verksamheten. Vilket ansvar har ni som läkare? Ja, vi har en del av ansvaret, men det absolut största ansvaret ligger självklart på vårdgivaren, den som är ansvarig för verksamheten. Olika grupper inom vården försöker nu febrilt skylla köerna på varandra. Hejsan! Hej! Välkommen! Maj-Lis väntar nu på att få sitt andra knä opererat. Elisabeth Strömqvist är socialdemokratiskt landstingsråd i Västernorrland. Hon är den som är ytterst ansvarig för vårdköerna i landstinget. Och vi såg till att hon själv kom hem till Maj-Lis och Gustav i Stöde för att förklara sig. Hur är det egentligen med operationssalar som står tom? Eller förstår man inte det där? Ja. Det är väl så här att man har ju... Vi har ju sett problemet och känt till det. Mm. Och där behöver vi ju nu börja jobba med att se till att effektivisera bemanningen och, och se till så att vi gör allt som går för att... effektivisera nyttjandet av läkarresurser. Ja. Och inte bara läkaren utan också övrig operationspersonal. Ja. Och på Sundsvalls sjukhus har debatten om den tomma operationssalen rört upp känslorna. Men den har också gett resultat. Jag känner att vi kanske har fått lite draghjälp i de processer vi faktiskt redan har jobbat med en tid. Bland annat att göra operationsplaneringen mer effektiv. Vi vill också titta lite grann på dagvårdsflödet och det slutna vårdens flöden. Och se till att vägen för de patienterna blir så rak som möjligt. Ger det fler operationer? Det kommer det att göra. Hur många då tror du? Vi hoppas på de 1000 vi har sagt. Gustav är en av de lyckliga. Bara några dagar efter programmet blir han oväntat kallad till den operation han väntat på i 7 månader. Men Maj-Lis är satt i kö. Igen. Kan de inte ta mig här så gör det mig precis ingenting om jag får någon annanstans att göra det. Bara jag får det gjort. Jag får lika gärna tillbaka till Bollnäs och Gert. Det gör jag. Bara jag får det gjort. Bollnäs är ett alternativ. Tyskland ett annat. Det här är Leif Lundqvist, företagare i Uppsala som fått 500 000 i statligt stöd för att utreda en affärsidé. Och han har jämfört svensk och tysk sjukvård. Om du jämför hur läkarna har i Tyskland med hur de har i Sverige, hur skulle du sammanfatta skillnaderna? De har lägre löner i Tyskland och de jobbar mer. Det är den bistra sanningen. I Tyskland finns inga vårdköer och det är trots att man har färre läkare per invånare än i Sverige. Så nu förmedlar han svenska patienter till Tyskland. Försäkringskassan betalar själva vården, men hans bolag
tar 15 till 20 000 kronor av patienten för själva förmedlingen. Vilka är patienter som ni skickar i första hand? Det är gastric bypass-patienter, alltså överviktspatienter. Ja. Det är ortopedi och det är cancer. Och alla de får vänta länge i Sverige? Ja, annars åker de inte. Om det finns brister i svenska systemet, är det inte så att ni skor er på de här vårdköerna då? Alltså det där är ett ordval, va? Som jag har lite svårt för att acceptera. Alltså vi hjälper ju till att minska köerna i Sverige. De som har råd kan alltså fly sjukvårdsköerna i Sverige. Ineffektiv svensk sjukvård och långa vårdköer är de här företagens bästa säljargument. Men du ser inga etiska problem med att skicka folk utomlands för att den svenska vården brister? Etiska? Menar du, sitter du och menar att det är oetiskt att jag hjälper en människa som har ont i höften att bli botad i Tyskland? Var finns det för oetiskt i det? Om man har ideologiska uppfattningar att den svenska sjukvården borde klara av sina problem och ges pengar att fungera väl här, så underminerar det här det svenska systemet på det något sätt. Det finns en oetisk sak i Sverige och som man inte talar om. Det är att välbeställda svenskar köper sig förbi i vårdköerna med vårdförsäkringar. Det enda funktionen den vårdförsäkringen har, det är att köpa sig förbi i kön. Och här lägger man nästan, jag tror det var 800 miljoner per år som läggs på det. Är det på väg att bli en klassfråga med vård och tillgång till vård i Sverige? Ja, visst. Visst är det det. Vi har träffat ett företag som idag tjänar pengar på de här vårdköerna. De förmedlar patienter till tysk sjukvård. Vad tycker du om den utvecklingen? Jag tycker den är bekymmersam och tråkig. Därför att för mig så innebär det att vi inte längre har en jämlik vård. Som jag då tycker är jätteviktigt. Som den jämlika vården som går ut på att alla ska ha samma möjlighet till vård. Oavsett hur mycket pengar man har. Den jämlika vården som... Men har du inte varit med och skapat den situationen genom att också då medverka till att de här köerna uppstått? Ja, det är klart det skapas en marknad. Så är det ju. Det uppstår ju en marknad. Men det är därför jag menar också att det är väldigt, väldigt viktigt att vi också får ett fortsatt förtroende för att styra landstinget. Men det är ju de facto så att det är ni som har styrt landstinget Västernorrland sedan urminnes tid nästan. Det är ju ni som har skapat situationen. Och nu, sen 3 månader tillbaka, så är jag ordförande i landstingsstyrelsen. Och där ser jag att vi behöver ta nya tag och vi behöver fatta de politiska beslut som är nödvändiga för att komma till rätta med kösituationen i Västernorrland. När kommer köerna vara borta? Det kan inte jag säga någonting om idag. Sundsvall den 20 maj 2010. Du är nu uppsatt på väntelista för den operation som du och din doktor har kommit överens om. Vi kan inget säga om väntetiden, men vi kommer att skicka en kallelse ungefär 3-4 veckor i förväg. Så då får vi se då. Nu är det ju maj, juni, juli, augusti. Alltså, det händer ju ingenting över sommaren, det vet vi ju. För så är det. Nu väntar 2 månaders semestertempo i sjukvården till augusti. Gustav, han får 1 öga opererat. Okay. Innan målsnöret drogs. Hur känns det nu då? Ja, det känns bra. Det svider lite grann i ögat, men eller är det bra. Och det har gjort ett jädra bra jobb, tyckte jag. Vem är det som bromsar? Vem är det som skjuter på? Vem sitter i baksätet med armarna i kors?
Det här var säsongens sista Uppdrag granskning, men vi kommer fortsätta sända på onsdagar hela sommaren. Och då är det våra sommarspecial där vi återvänder till reportage som vi har sänt under året och ser vad som har hänt sedan dess. Uppdrag granskning är slut för ikväll. Tack för att ni tittade. Nu kan du chatta med redaktionen för Uppdrag granskning på svt.se. I höst är det premiär för Minuten, ett helt nytt tävlingsprogram. Redan nu kan du börja träna med saker som du har hemma på hyllan. Vågar du vara med? Gå in på svt.se/minuten. Välkommen till Storbritannien. At auction at the moment probably between 20 and 30,000. 3 to 5,000 pounds. Really? Somewhere between 1,000 to 2,000 pounds. Not much. Se dyrgriparna och de lyckliga ägarna. Good heavens. Oh gosh. Today I think you would be extremely lucky to buy that under 5,000 pounds. Engelska antikrundan startar på tisdag i ettan. I'm so angry with the police. Plain God, what right have they? How dare they just decide she's dead? Sökandet går vidare. Och en hel nation engagerar sig. Five days ikväll i ettan. Nu är det ju så att fotbolls-VM börjar innan de flesta av oss har hunnit gå på semester. Så det är ju lite svårt att se matcherna. Då är det ju så himla bra att VM-magasinet finns. För de analyserar och sammanfattar matcherna som har spelats under dagen. Och det börjar om en halvtimme. Nu ska vi träffa Mikael som är en av ungefär 100 danska medborgare som sitter fängslad utomlands.